GT kan idag publicera exklusiva bilder inifrån senaste av tre Hells Angels avdelningar i Göteborg. Bakom två gallerdörrar, en vanlig entrédörr och sen ytterligare en gallerdörr ligger Hells Angels West Rock Cities lokaler i Sisjöns industriområde. TVn stod påslagen och ett tv-spel rullade i rutan när polisen en sen kväll i augusti slog till mot Hells Angels West Rock Citys lokal i västra Göteborg. Tillslaget skedde två dagar efter att 27-årige Anton förts bort i en bil bara några hundra meter från klubblokalen. En medlem i Hells Angels undergrupp, Red and White Crew som delar adress med moderorganisationen i Sisjöns industriområde ställs idag inför rätta för delaktighet i Antons död. En 48-årig man med långvarig koppling till Hells Angels men utan att vara medlem, pekas ut som huvudman. Men då, i slutet av augusti, sökte polisen efter den försvunne Anton själv i Hells Angels West Rock Citys lokaler. På bilderna ser klubbens lokaler nyrenoverade ut. I ett av rummen finns ett större konferensbord med svarta läderstolar. Längst ena väggen syns en målning över Göteborgs centrala delar med Älvsborgsbron, konturerna av Liseberg och Gotia Towers insvepta i röda dimslöjor. Över staden flyger ett amerikanskt bombplan från andra världskriget med Hells Angels dödskalle i fronten.